Här sitter han intrasslad i telefonsladda, Kalle. Hur känns det nu efter? Jo, alltså man måste ju vara lite tävlingsmänniska och glädja sig åt sig själv, även om det kommer att bli jävligt tomt utan Eddie liksom. Men det där, jag vet inte. Jag tycker det är skitkul att sjunga här, men jag vet inte om jag kommer att tävla i musik mer i framtiden faktiskt. Det är jävligt, jävligt knepigt alltså. Ingen melodifestival för dig då kanske? Jag vet inte, det finns säkert fler argument till varför jag skulle låta bli det. Ingen slag i Kalle, blir jag lite besviken själv faktiskt. Alltså. Du blir hyllad då både själv och tillsammans med Mariette. Vilket var roligast ikväll? Med Mariette, helt klart. Den andra låten, i jämförelse till den andra, så kändes det som jag nästan mest ville ha den första överstökad och gå på. Så vi tyckte det var en skitkul uppgift när vi fick det liksom. Så, och vi har varit jävligt taggade på att få göra det. Och vi har pratat om det länge, att fan, vi skulle gjort en duett ihop. Alltså, det hade ju varit drömscenariot. Och nu blev det så och fick chansen att göra en jävligt bra låt också. Så. Ni fick ju ett tips här från juryn att ni kanske borde bilda band ihop. Du föreslog till med ett namn, Kalle med kompis. Hur känns det? Är det någonting du hade kunnat tänka dig? Bilda ett band ihop? Absolut. Mariette, jag tror hon kickar mig på guran med faktiskt. Känns lite tråkigt, men hon är grym alltså. Och jag har hört hennes grejer och sådär. Så du har tänkt att haka på henne bara på hennes framgång? Ja, men kanske lära mig lite. Hon är grym. Hon är riktigt grym. Psh. Vad betyder det? Här kom Gido och gjorde en burköppning. Vad betyder det? Ja, nu är det ju så här att det har varit en del turbulens omkring det här alkoholförbudet och mig. Jag har haft lite svårt att inte bryta det. Nu har jag taggat ner lite, men han tycker det är jättekul att retas. Han är, Så du kommer inte fira med det ikväll då? Nej, jag kommer ta det ganska lugnt. Jag har annat att fokusera på just nu. Så ja. En läskig blask för dig. En Pepsi, max. Det är bra.